Det är Jenny på Jennys bokstavliga vardag igen. Jag tänkte att det var så roligt att spela in video så jag kör igen. Ursäkta rösten, jag är på väg att bli sjuk igen. Har inte hunnit bli frisk. Men. Skitsamma. Det är därför det låter lite lustigt i alla fall. Det här inlägget kommer att handla om att jag tänkte förra året så att säga så hade jag en julkalender där jag läste olika noveller varje dag, en viss mängd. Det diffade lite beroende på om det var någon speciell dag. Till exempel Lucia har jag för mig, jag läste två noveller. På advent läste jag någon sorts kombination av noveller. Jag vet inte, ja. Ni kan se mer under fliken som heter julkalender. På bloggen här. Ursäkta. Men i år så känner jag att jag har inte tid, tyvärr, att göra en julkalender. Och jag orkar inte sätta mig och fixa det. Jag har lite för mycket annat att tänka på just nu. Med tanke på att jag ligger lite efter med pluggandet. Skitsamma. Istället så tänkte jag att jag skulle köra en temaläsning. Jätteoriginellt. Med temat jul. Såklart. Jul, vinter. Jag menar, det är december. Egentligen borde det vara väldigt kallt och snö. Kanske man kan tycka ute. Det är ändå första december idag. Tyvärr är det inte det. Men ja. Jag tänkte visa upp några, eller snarare ganska mycket böcker som jag faktiskt, eller noveller också då, som jag har hittat som antingen så utspelar sig runt jul, har något samband med jul på något sätt, eller så är det bara att själva miljön ger en julkänsla, så att säga. Och ja, jag tänkte visa upp dem nu så får vi se hur många som blir lästa i slutändan. Det vet vi inte. Jag får se hur mycket jag känner för och hinner och så vidare. Men jag kommer ju recensera böckerna efterhand som jag läst dem på bloggen. Så ni kommer ju se det. Och i slutet av december, runt nyår, vågar jag inte säga om det kommer bli precis på nyårsafton eller om det kommer bli i början i januari. Så kommer jag sammanfatta det hela i en video, förhoppningsvis, om inget oförutsett händer. Som att en dator pajar där jag sitter just nu. Så att säga, eller något annat. Skitsamma, men nu kör vi igång. Först så tänkte jag att jag visar böckerna som konkret utspelar sig i juldagarna. Eller verkligen utspelar sig runt jul så att säga. Inte bara har ett samband på något sätt med jul. Eller ger julkänsla. Utan de verkligen konkret, det är julböcker skulle man kunna säga. Ursäkta. Först ut så är det Charles Dickens, A Christmas Carol and Other Christmas Books. Den boken köpte jag på Book Depository förra året med en liten tanke att jag skulle ha läst den runt jul då. Blev inte så. Förhoppningsvis får jag läsa den i år istället. Och jag som sagt jag tänkte läsa den på engelska. Jag tycker att jag har sett filmen. Den senaste versionen tror jag det med Jim Carrey bland annat. Det var ju några år sedan den kom. Och jag gillar den. Och jag har även sett andra versioner också. Så jag tyckte att det var läge att kanske läsa själva berättelsen. Och då ville jag hemskt gärna göra det på engelska. I den här boken så finns det även 3, 4 eller 5 andra böcker som har någonting med jul att göra. Så ja, den här första julboken så att säga. Som jag presenterar. Vet inte om den kommer bli den första jag läser dock. Men ja, nu får vi se. En annan julbok som jag hittade var den här. Som jag har lite ursäkta. A Merry Little Christmas av Debbie McComber. Ursäkta i talet. En bok som jag också nyligen köpte. Den också köpt från Book Depository. Köptes nyligen. Jag tror jag pratade om den i mitt allra första videoinlägg förra veckan. Ja. Den är lite glittrig och lite fin så där. Förresten på tal om ingenting. Ja. Billig. Därav att jag köpte den och jag hade en liten baktanke just med att jag tänkte att jag skulle ha ett jultema. Därav. Sen så kikade jag runt lite i bokhyllorna. Och
Av en slump sitter den här. Mr. Wildebanks djurpark av Petrus Dahlin. Har jag läst böcker om Petrus förut? Då skrev han ihop med Lars Johansson. Skuggan heter den. Otroligt bra bok. Den här köpte jag i somras för att jag råkade snubbla förbi den i någon bookoutlet eller bokoutlet i Varberg. Läste på baksidan för typ 5 minuter sedan. Och såg att det handlar om julmarknad och att någonting om att någon familj ska rädda djurpark innan den, eller till den årliga julmarknaden. Så jag tänkte att ja, den här kan ju vara någonting för mitt jultema. Därav att jag visar upp den. Får se, förhoppningsvis får vi läsa den. Eller vi, jag menar. Sen är det en bok som jag faktiskt fick julklapp av min kära man förra året. Har inte hunnit läsa den, men jag tänkte att jul passar perfekt. Det är How the Grinch Stole Christmas av Dr. Seuss. Förhoppningsvis får jag läsa den här med tanke på att den är jättetung. Det är nästan ingen text i den. Och det är väldigt coola illustrationer. Jag har länge velat läsa den här och jag vill gärna, jag fick 3 andra Dr. Seuss-böcker, förhoppningsvis ska jag läsa dem också. Men de har inte med jul att göra, därav att det bara visas ut den här. How the Grinch Stole Christmas. Jag har sett filmen, också den med Jim Carrey. Tycker att den här är lite sådär, så vi får väl se. Förhoppningsvis är boken bättre, man vet ju aldrig. Sen så är det e-böcker. Det var ju, jag fick ju ett recensionsex av Wahlström och Bidstrand. Förra veckan tror jag det var. Pratade också om det i mitt allra första videoinlägg. God jul! En berättelse av Jonas Karlsson. Tänkte att den säkert passar alldeles utmärkt till mitt jultema. Jag tänkte på, hej, den heter God jul liksom. Hur svårt kan det vara? Sen så har jag för några år sedan kanske hittat en e-bok alldeles gratis på någon e-boksida. Kommer faktiskt tyvärr inte ihåg var jag hittade den. Men boken heter alltså Falling for Christmas. Och även den är skriven av Debbie McCumber. Hon verkar tydligen skriva, eller ha skrivit, skriver, vet inte. Någon julbok varje år nästan. För jag har sett fler när jag har kikat runt lite. Så denna kan ju också en möjlighet för jultemat. Sen så tänkte jag för flera månader sedan att jag kanske skulle läsa noveller igen. Och då köpte jag den här. Nu är det jul av Viktor Rydberg och Selma Lagerlöf. Det är så 2 noveller igen. Men det kommer inte bli att jag har läst noveller konkret som jag gjorde i julkalendern förra året. Utan istället så kommer det här kanske dyka upp som en del av mitt jultema. Jag tycker det var väldigt trevligt. Nu ska jag bara se här. Har jag fått med allting? Ja, ser man på. Skulle jag liksom helt plötsligt även med läsa klart allting jag visat hittills. Och även läsa klart de böcker eller den litteratur som jag hittade som har en julkänsla. Så har jag från förra året eller början av det här året så hade jag bokdepositoriet man kunde ladda hem en skyhelsikes massa julböcker. Jag tror det är 41 stycken som e-böcker på engelska. Så jag har en del fler att läsa och de tänker jag inte visa upp. För de har jag inte ens stoppat in i min letto ännu. Men ja, jag har ju den möjligheten om det skulle vara så att jag helt plötsligt får detta supertid och massor med möjligheter att läsa, vilket jag inte tror, men alltså, så fort läser jag inte egentligen. Men ja, man vet ju aldrig. Nu över till, jag hittade 2 böcker och 4 noveller. Novellen är lite osäker på om de faktiskt egentligen har min julkänsla, men jag tänker visa upp dem idag. Först ut, en bok som möjligtvis utspelar sig i en miljö som kan ge en julkänsla är Bliss. Här. A Bliss Bakery Story. Det är alltså The Bliss Bakery del 1. Serie är det alltså. Och den är skriven av Catherine Littlewood. Den finns även på svenska.
Tyvärr vet jag inte vad den heter, men det är någonting med Bliss i alla fall. Eftersom det är familjen, tror jag. Som äger, ja, det är familjen som äger konditoriet som heter Bliss. Så googla eller sök på någon boksida om ni är nyfiken på den svenska versionen. Jag tog denna för att den var billig. Och jag vill gärna läsa den på engelska. För jag tror den är ganska lättläst. Det ser åtminstone så ut. Det är inte så mycket text på varje sida. Men ja. Så den ska tydligen ge en liten julkänsla har jag hört av många andra. Den andra boken som också, den utspelar sig under i New York. Jag kanske säger en hel del. Och ska tydligen också ge väldigt mycket julkänsla. Jag undrar om inte är så till och med att den utspelar sig runt jul. Jag vet inte riktigt, jag är inte hundra säker. Och det är Dash and Lily's Book of Dares av Rachel Cohen och David Levithan. Ursäkta uttal. Pågår det att se? Ja, det är det säkert. Den här är nog en e-bok som jag köpte i slutet av förra året. Faktiskt. Den var billig. Eller inte slutet av förra året. Jag tror det var någon gång i början av ett år. Skitsamma. Någon gång typ ett år sedan. Så den kostade typ 19 kronor eller någonting på boken tror jag det var. Så jag slog till. Tyckte det var lika bra. Sen har jag fyra Novelix-noveller. I dem så står det att de att de publicerades första gången i Julrosor, hette någonting. Ingen aning om exakt vad, lite olika årtal på dem dock, men ändå. Det är alltså Novelix fyra Selma Lagerlöf-noveller. Det här blev inte vackert. Ni kan se dem så här. Frid på jorden. Dödskallen. Vägen mellan himmel och jord. Och tjänsteanden. Det är de som jag tror, jag är lite osäker på om de här verkligen har någonting med jul att göra, de här novellerna. Men vi får se. Det känns som att novellerna börjar ju faktiskt innan läsa. Det är ju inte så tjockt. Det här är ju ändå fyra stycken i fickformat. Hallå! Liksom. Så, det var de jag har att visa upp idag. Inför det här jultemat. Som sagt var, tyvärr ingen ren julkalender från min sida, men däremot så tänkte jag ju läsa med väldigt fokus på jul just nu. Jag ska även se om jag kan beta av lite andra recensionsex under tiden runt, eller samtidigt ska man kanske säga, men vi får se. Dessutom så den 23 december så är det min tur att vara med i skriva mitt inlägg för bloggstafetten som Sofies bokblogg anordnar. Temat var ungdomslitteratur på något sätt. Jag ska skriva ett inlägg. Det är en bloggstafetts julkalender eller julkalenders bloggstafett. Jag vet inte hur jag exakt benämnde det. Men jag har skrivit lite om den innan. Vi är 23 olika bloggar som, eller personer på olika bloggar som skriver ett inlägg varje dag. Kika gärna in. Mitt inlägg kommer som sagt vara på min blogg den 23. Den 24 så kommer ett sammanslag, jag på säga, avslutas det hela med ett blogginlägg på Sofies bokblogg. Och ja, kika runt. Googla på bloggstafett. Tror jag skulle räcka. Men ja, ni kan ju kika runt. Jag tror att det är många av de bloggarna så känner ni säkert igen. Det är ungefär det som kommer vara från min sida. Jag ska även vara med i Reading This World. Anna där på den bloggen. Hon anordnar ett bokcirkelsbyte typ. Med jul. Nu inför jul. Så att det är väl ungefär de grejerna jag kommer göra. Och så detta temainlägget. Eller till denna temaläsning. Men mer från mig vad det gäller jul som jag... Det kommer väl tyvärr att bli. Men ja. För jag läst alla de här böckerna som jag har visat nu. Och novellerna. Så lär det nog bli ganska mycket julkänsla även på min blogg. Trots allt. Ja. Hoppas ni har haft en bra och fortsätter ha en bra första advent.
Jag tänkte sätta mig och plugga. Jätteroligt. Redovisningar. Står det på schemat idag? Eller ikväll? Ja, ni får väl ha det så bra, så ses vi och hörs vi snart, hoppas jag.